Två bilar har alltså kolliderat på riksväg 26 i Mullsjö kommun, och med oss har vi nu Erik Holgersson som är insatsledare på plats. Erik Holgersson, vad kan du berätta om den här olyckan? Ja, det är två personbilar som har frontalkrockat. Och vi har haft sju personer inblandade som vi har fått ta hand om på platsen. Hur har du varit på platsen själv? Jag har varit på platsen och är kvar fortfarande. Mm. Hur ser bilarna ut? Det är stora skador på bilarna. Det har varit som sagt en frontalkrock. Så deformationszonerna är ju kraftigt intryckta och har gjort sitt jobb med att skydda sina passagerare så gott det går. Mm. Vad tror du är orsaken till att de kolliderar? Det är svårt att säga. Här är lite dimma och så. Men det tar polisen utreda vad som kan ha varit orsaken här. Mm. För det är alltså en... Kan du beskriva hur den här vägen ser ut? Ja, det är en 1+1-väg. En vanlig väg utan mitträcker och så. Med en hastighet på cirka 80 km i timmen som hastighetsbegränsning. Och en svag kurva där de har gått ihop. Mm. Och ni som då är räddningstjänsten på plats, hur jobbar ni med detta nu? Inga personer har suttit fast i bilarna, utan har, vissa har suttit kvar för att det är lite varmare och lite tryggare. Men räddningstjänsten har bistått ambulansen med att vårda de inblandade på olika sätt med att spårar och med värmande filtar och liknande. Så alla är nu mer förda till sjukhus? Ja, alla är nu omhändertagna och antingen på väg till sjukhus eller redan på. Mm. Vad kan du säga om de som är skadade? Ja, jag har haft lite blandade skador här, men vissa har kunnat gå för egen hand och vissa har haft lite mer skador och fått bäras på gå. Rör det sig om vuxna, barn? Det har rört sig om två barn i mitt yngre åldrarna och sen har det varit vuxna från 20 år uppåt. Och de här vägarna nu, det är ju totalstopp här nu på riksväg 26. Är det köer som har bildats eller tar folk sig fram på annat sätt? Ja, det har varit totalstopp i båda körriktningarna här under hela arbetet här. Och vi har haft ett antal fordon som har vänt för att försöka välja andra vägar. Men det finns inte jättemånga andra omledningsvägar. Så då har vissa har stått kvar och väntat för att kunna släppa fram. Mm. Och hur ser ert fortsatta arbete ut nu? Vi håller på att sanera vägbanan från fordonsdelar och lite mindre utsläpp som har fått med oljor och bilarrester och liknande. Så vi väntar på att bärgaren kan ta hand om bilarna och sanera det sista innan vi kan öppna upp vägen för trafik igen.